Det känns som att få den dagen det är tävling liksom. Det, man slås med inre demoner av dig själv liksom. Det är obeskrivligt för att kunna förklara det till någon som inte har hoppat in i ringen liksom. Jag har bestämt att vara en fighter. Och det är idag jag kommer visa min motståndare varför jag har bestämt det här yrket. Och jag hoppas liksom att Amerika taggas av mig för att ni smäller den. Och med det liksom i hela publiken, de är här och ser på Makambo. Som alla vet, Makambo är ett problem. Och alla människor som möter mig, då vet de att de har problem. Och det är den problem jag visar en snart här när jag kommer ut. Hoppas ni njuter av det här och det är bästa matchen någonsin.